Bernt fick stroke och han fick inte bara en utan han fick flera. Och då blev det så att han inte kunde säga någonting och högersidan var förlamad. Ibland så kan det vara så här att jag faktiskt ser fram emot att få lämna honom för att det har varit så tufft. Att det är så tungt så att nu måste jag bara få släppa. Hallå! Mm. Hallå! Det är viktigt att ta den hjälp man kan få. Överraskar jag dig? Mm. Va? Ja, det var väl kul. Mm. Jättebra.